har vi hällt upp lite av den här härliga Sauternum nu då, Björnstjerne. Vad kan jag förvänta mig av det här vinet? Det här har ju allt vi förväntar oss i ett riktigt stort rånvin. Det är väldigt rikt i frukten, den har ett drag av animaliska karaktärer och framförallt en väldigt fin anstrykning av örter, vilket gör det väldigt användbart till mycket mat framförallt. Och vi kommer prova lite mat nu då. Vad är det som gör att det här vinet kommer passa så bra ihop med den här lammgrytan? Framförallt när vi pratar om den här stilen av vin som då är rikt, det är mycket frukt. Jag var inne på de här vilda karaktärerna. Jag använder personligen det här väldigt mycket på höst- och vinterhalvåret. Just för att vi går till lite mer rustik matlagning. Framförallt den här rika frukten tar jag hand om de vilda karaktärerna. Syran lyfter det som kan vara lite sötare också när vi kokar ner på det här sättet. Och framförallt den här strukturen, det gör trots att det är ett väldigt kraftfullt vin som jag använder till rik mat, så får man en liksom liten lätt känsla efteråt. Det blir inte det här tunga, den gamla klassiska paltkåman. Ska vi prova? Det tycker jag. Lammgryta, väldigt milda texturer. Vi har lite bönor, lite oliver som tillför sälta. Hel del örter också. Framförallt det är mycket av den här stilen av vin, så har vi ju rosmarin, timjan, bladpersilja, lite järnton i sig. Väldigt härligt. Så hur det här funkar med vinet. För mig så stämmer ju det här väldigt väl överens med det du sa förut, den här höga fina syran, lite köttiga texturen nästan, väldigt fina peppriga avslutet, sån härlig röd fruktighet nästan. Supertrevligt vin. Och just att tanninstrukturen, det är ett ungt vin, men det är 2012, den är ganska tuff från början. Men just den här texturen på lammet gör ju att tanninerna blir mjuka, du får en väldigt mjuk, skön munkänsla. Och sen så blir den faktiskt, i och med att det är lite sötma här i botten på såsen, så blir vinet lite mer stringent. Just den här fräschören efteråt, vilket gör också att du får en fantastisk längd i den här kombinationen. Man vill ha ännu mer.